6236 eller 6251. Vem har rätt och vem har fel? Alvi först. Ska titta. 2x minus 10 har lösningen x är lika med 5. Fel. Varför det? Det här är inte en ekvation, det här är ett uttryck. Det är motivationen. Ni kan inte leta efter värde på x när det är inte en ekvation. Okej? Ni kan bara förenkla, inget annat. Baba. I minus 2x är därmed 10. Här är en funktion. Aj. Det är också fel. Det finns ingen likhetstecken. Det är jättebra om man har likhetstecken. C. 2x minus 10 är större eller lika med 10. Är en olikhet. Och det är sant. Här är det rätt. Och det var Cici som har svarat rätt.